Jag skulle vilja gå på fotbollsskola i sommar. Men mamma säger att vi inte har råd. Jag önskar att mamma och pappa kunde sluta bråka. Det är mat nu. Okej, jag kommer. Mamma och pappa skildes när jag var liten. Det var jobbigt då, men nu känns det okej. De pratar mycket om mig och min lillebror, vad vi behöver så. Det är skönt att de är sams och inte bråkar längre. Om föräldrar som separerar pratar med varandra och gemensamt kommer överens om underhållet, är det mer troligt att barnet får ett rättvist underhåll. För du vet väl att det är vad barnet faktiskt kostar och hur mycket föräldrarna kan betala som ska ligga till grund för underhållsbidraget. Du kan själv gå in på fk.se och räkna ut hur stort underhållsbidraget bör vara. Vi hjälper dig gärna om du har frågor.